tycker att det har varit jättebra. En bra blandning av lite olika saker. Jag tycker att det har varit jätteroligt. Speciellt idag har nog varit bättre än igår, tycker jag. Ja. Kanske för att det började med den fantastiska Ishtar som jag aldrig hade hört talas om. Jag tycker det har varit bra. Det har varit många intressanta föreläsningar och så. Så jag är överlag ganska nöjd. Jag tycker det funkar jättebra. Det är bra upplagt och intressanta ämnen. Jag tycker det var väldigt spännande att höra om kopplingen mellan olika tjänster i Europa som det talades igår och hur man kan hitta sådana lösningar bland alla som presenterar här också. Jag tycker att det är intressant. Jag har varit här för några år sedan och det är intressant att se också att det är nya ämnen som tas upp.